Välkomna till Moderna Museets verkstad. Jag heter Pernilla Stalfelt och idag så ska vi skapa som Pablo Picasso. Skapa som. Men först så måste vi veta lite grann mer om Picasso, vem han var. Pablo Picasso föddes i staden Malaga i Andalusien och lärde sig att måla och teckna tidigt av sin far som var teckningslärare och konstprofessor. Och pappan såg att Pablo var jätteduktig på att teckna och måla. Han var så duktig, Picasso. Det här målade han när han var 15 år. Då kunde han måla precis som ett fotografi nästan. Pablo experimenterade mycket när han gjorde sina konstverk. Han gick på konstskola i Spanien och när han var 23 år flyttade han till Paris i Frankrike. Där utvecklade Picasso och hans bästa vän Georges Braque kubismen. Det var som ett experiment där man delade upp sitt motiv i mindre delar, de geometriska grundformerna. Trianglar, rektanglar, kvadrater och cirklar. De vek ut motiven så att de blev platta som målarduken. Tänk om jag ska berätta hur jag ser ut, då kan jag ta ett kort rakt framifrån. Men så kan jag ta ett kort rakt från sidan och ett från andra sidan. För man har ju två sidor och man har ju en baksida också. Man skulle se formerna tydligt och det skulle vara som att man nästan kunde ta på dem. Konstnärerna använde så lite färger som det bara gick. Mest grått, svart, beige och vitt. Målningarna blev ändå väldigt vackra och spännande att titta på. På den här målningen har Pablo Picasso målat av sin fru, Jacqueline Roch. Ser ni någon kvadrat här? Den här tycker jag nästan, inte riktigt är kvadrat, men nästan. Och vi har triangel. Ser ni någon triangel? Klänningen här finns i triangeln. Och ansiktet här, ser ni? Här ser vi massor med cirklar. Näsborrarna är runda också. Där har vi också cirkel. Okej, men tror ni att ni skulle kunna prova eller vilja prova att göra ett lite Picasso-inspirerat självporträtt? Vi börjar med att göra en skiss i blyerts. Och nu ska vi blanda färgen. Och då kan man blanda grå på ganska många olika sätt. Det enklaste sättet, det är att blanda vitt och svart. Och man behöver inte titta jättemycket i spegeln heller. Man kan experimentera lite. För det var det Picasso gjorde mycket. Han experimenterade och han var så modig med det. Han kunde experimentera precis hur som helst han kände för. Det är viktigt att signera. Jag tror också jag ska göra det. Jag har en triangel där. Och sen har jag cirkelrädd där. Och sen har jag en kvadrat där. Jag gjorde ojämna pupiller. Som en lite större och en som kollar åt ett annat håll lite mindre. Vad är det här för spännande? En synd. Hur gjorde man då? Det här kan ni nu göra hemma själva, experimentera som Picasso och när ni är klara så kan ni lägga ut på sociala medier. Ni kan tagga verkstaden Moderna Museet. Kom ihåg att när du skapar hemma eller när du skapar överhuvudtaget så finns inget rätt eller fel, fult eller fint. Du kan se det som ett experiment.